afton. Rubriken är kväll. Fälldin. Do you know a terrorist? Rapport har tagit del av den här studien där hela 30... Vad är detta? Det är en lax. Ni tror inte att laxarna är farliga, ni? Men hej, vad ni bedrar er. Vi på Institutet för folkhälsan har nu egentligen lyckats konstatera att inte bara sprit, tobak och fruntimmer som är farligt för kroppen, utan man blir sjuk av allt som är roligt. Ni kanske gillar lax. Då vet ni inte att laxen innehåller ett enzym som gör att när man äter en 10-12 kilo rå lax så får man utstående ögon. Fy! Eller ni kanske tycker det är roligt att dansa. Då vet ni inte hur farligt det är. Dels bildas den gnidelektricitet i fotsulorna som kan åstadkomma svårartade kramptillstånd. Det har man konstaterat genom experiment med möss som man har tvingat dansa Bostonvals i 12 timmar på Institutet för folkhälsan. Eller ni kanske tycker det är roligt att svänga runt med en jänta på en skärgårdsbrygga en sommarnatt. Sen 1863 har icke mindre än 4 personer drattat i vattnet under dans. Och tendensen är stigande. Det är dessutom konstaterat att tango orsakar yrsel och svettning hos gamla skruttiga gubbar. Man blir således sjuk. Man blir således sjuk av allt som är roligt. Folk njuter för mycket nu för tiden. Folk var mycket lyckligare förr när de inte hade så roligt. De hatade sitt tunga arbete. De avskydde sin vedervärdiga mat. Deras enda kvällsnöje var Åhlén och Holms katalog. Kort sagt, de hade det för jävligt. Och det är hälsosamt. Med skräckpropaganda ska jag föra er tillbaka till dygdens dig. Oh, yeah. Allt som är roligt är farligt. Yeah, en man läste en rolig bok. Oh, gosh. Och när han bläddrade med fingrarna så här, så fick han i sig avtryck av sidonumreringen och då fick han siffror i magen. Halleluja! Häromdagen satt jag med mina dåliga kamrater och åt fetisdagsbullar. Då fick jag grädde i skägget och där utvecklades bakteriekulturen. Oh, yeah! Filmer, som till exempel Kleopatra minister Taylor förkortade liv i nära 4 timmar. Oh, yeah! Skogspromenader är farligt. Man kan få koda i hypofysen. Sannoliken! Roliga historier går via trumminan Hammarenstede stibyggen direkt in i hjärnan. Yes, yes, yes! Sexuellt umgänge kan man få barn av. How true, how true! Spel och dragspel är farligt. Jag hade en syster som dog i Belgien. Det är statistiskt bevisat att folk förr eller senare dör av ett eller annat. Oh, yeah. Hur ska det gå med min syndiga kropp? Hur ska det gå med min kropp så svår? Kropp så svår, släpp sönder den till slut. Hur ska det gå med min kropp? Alla dutar mig åt. Jag varnar er för mat och dryck. Hur ska det gå? Du dignar under lustans tryck. Hur ska det gå? De sega gubbar gör dig fri. Hur ska det gå? Du lurar tantron där ute. Hur ska det gå? Häng med nu. Hur ska det gå med min syndiga kropp? Yeah. Hur ska det gå med min kropp så svart? Kropp så svart. För allt som smakar gott. Hur ska det gå? Att tugga snus, det är ett brott. Hur ska det gå? Du angrips av en onda sin. Hur ska det gå? Så snabbt du bara skrattar till. Hur ska det gå? Häng med nu. Hur ska det gå med min syndiga kropp? Hur ska det gå med min kropp? Så svart.
Let me assert my firm belief that the only thing we have to fear is fear itself.